Stand det växlar, det där blodkroppen går under beinen, ja? Jag skjedde när jag var det kom. Shit, jag förbannad. Det smakar nämligen helvete till. Kaffe och kost och jäsper. Skor smart där för backa. Förbanna oläcker. Smakar samma trött och jag smått. Men alltså, det som vi huxar, det var att vi skulle leva av tonlunchen. Okej. Det var spännande. Ja, det är ju alltid för mindre.